Hur många timmar har du jobbat med? 5. Tack. Du har jävligt fina barn. Tack. Det kommer någon folk på middag här idag. Om du hade lust att vara med. Spisa med oss. Du kan vara min wingman. Så här. Jag luktar för fan bajs. Nej, det gör det inte. Ja, men här känner. Ja, ta en dusj da, så kan du... Men det er karma, helt seriøst. Altså, Hva mener du? Det er karma, egentlig. altså, under krigen så sto svenskene og bukket og neide til tyskerne som en annen prostituert, liksom. Livet mitt har blitt mye bedre etter at jeg får kaffen servert på morgenen av en svensk. Hvis jeg må drite, så vet jeg at det er en svenske som vasker dassen etter. Ja, men vi har en svenske her. Kan vi ikke få en svensk replikk på det? Sverige gillar ju Norge. Jag tänker att vi tänker på er som någon slags så här, utvecklingsstörd kusin som har vunnit på Lotto. Hur många timmar var det du har ridat nu? 5. Du köpte något pent.